Då ska vi se vad blått kan om motion. Vad gör man? Varför gör man sit-ups? För att känna den trygga doften från ljumskarna. Trygga också. Hemtrevligt. För att stärka magmusklerna. Vad är långsamma kolhydrater? Makaroner med stödhjul. Hur ser de ut? Ja. Rå ris och rotfrukter. Vad är power yoga? Ja, det är när tre jugoslaver böjer din kropp i ställningar du inte visste fanns. Yoga med gymnastikinslag är det. Vad är flygvärdinnemetoden? Det är att man bantar bakom ett skynke. Businessbanta. En bantningsmetod. Varför stretchar man egentligen? Ja, för att den ska bli större såklart. Man kan köpa sån här pump på nätet också. Och det har du gjort? Nej, men en kompis med. Ja, okej, självklart. Så jag har sett den. Jag har sett den, ja. För att minska skaderisken vid träning. Inga rätt, tack så mycket!